Klockan är strax 8.00, måndag morgon den 11 maj år 2015. Det här är Vällingbyrondellen, Bergslagsvägen. Här om några år är det tänkt att tunneln från, som kommer gå under stora delar av Ekerö kommer gå med Västerleden. Jag hoppas den byggs. Eftersom klockan är strax 8 så är många på väg till jobbet. Så här ser trafiken ut här. En måndag morgon. På skylten är cykelväg stora vid 4 km till Hässelby villastad. Här är några byggjobbar som håller på att jobba med, jag tror det är lyktstolpar, de håller på att dra fram in, lägger rör. Den här veckan som har varit så har våren precis kommit. Det är fortfarande lite småkallt, 10 grader ungefär. Fast grönskan håller på att blomma, den bästa tiden på året. Och här har vi vägen upp till Vällingby centrum. Nu har vi spelat in 4 minuter, inspelat i Vällingbyrondellen av Gagarin 2015 den 11 maj. Klockan är kring 8.00 på måndag morgon. Tack så mycket.